Hej, jag heter Sonny Karlsson och arbetar på ROL Fredbergs. Idag ska jag träffa Kristian Renström från Fagerhult och vi ska prata om ljus. Hej Kristian. Tjena. Hur mår du? Ja, det är bra. Idag ska vi prata om ljus, eller du ska prata om ljus. Ja. Kan inte du berätta lite grann om vem är du? Till vardags håller jag på med retailbelysning och är en ljusentusiast. Jag jobbar på Fagerhult och föreläser även på universitet och högskolor. Sen har jag en liten hobby där jag skriver läromedel för gymnasieskola och universitet i belysningsämnet. Jag ska försöka att dela lite av mina idéer och kunskaper kring hur ljus påverkar oss. Och faktiskt även lite tips ska vi komma med mot slutet hur man kan göra i sitt hem. Vilka innovationer ser du inom branschen? Vad tror du kommer att etablera sig? Vad blir framtidens teknik? Ja, alltså, för det första så kan man säga så att vi har ju gått igenom ett stort skifte från traditionell ljuskälla till LED. Mm. Och det vi funderar mycket på i branschen nu, vad är nästa steg då efter LED? Mm. Rent som verktyg för att skapa belysning. Sen har vi det här med människan i centrum och den behov som vi har av olika ljus beroende på vilken människa vi är och vilken situation vi är. Mm. Den utmaningen att skapa det ljuset, det kommer vara den största utmaningen. Sen kommer det finnas massa små verktyg och teknologier och lösningar och funktioner som gör att vi får den här upplevelsen. Mm. Men att hitta den rätta belysningen för dig individuellt, det kommer vara den största utmaningen. Vad tror du att, vad är det vi människor tycker är intressant med belysning? Jag tror att vi tycker att det är intressant för att det har börjat komma upp mycket mer förståelse för hur det påverkar oss som människor, hur vi mår. Det påverkar känslan i ett rum, när man skapar belysning i ett rum. Vilket gör egentligen att våran profession som ljusexperter eller ljusdesigners kommer in ända in i vardagsrummet hos dig i din lägenhet. För du vill skapa en känsla som gör det trevligt att vara, mysigt att vara. Mm. Vad tror du skiljer sig om man tittar på kommersiella ytor och vilken belysning som används där och du pratar om hemmamiljö? De kommersiella ytorna kommer ju avspegla kanske mer den miljön vi har hemma. Vi ser väldigt tydligt också att projekterna som görs nu och kommer göras i framtiden kommer se väldigt, väldigt olika ut. Någon kommer kanske ha behovet av väldigt kontrasterad belysning med väl nästan klubbkänsla. Mm. Medan nästa är ett platt galleristiskt ljus när du nästan inte har några skuggor. Mm. Under de senaste 10 åren så har vi ju sett ganska lika. Vi har en spotlight per kvadratmeter i vår butik och så åtminstone inom fashion och så löser man uppdraget genom det. Men det kommer vara mycket mer upplevelser som baserar sig på att det är olika känslor. Är det en moln idag ute så kanske man vill ha ett varmare ljus inne för att få en känsla av att vi faktiskt möter någon värme av solen. Är det någon form av interaktivitet man vill skapa då med ljuskällor och rörelser? Det handlar nog till största delen om en upplevelse som i det här fallet som jag pratar om bygger på vilken stämning vill jag skapa i förhållande till väldigt många. Tid på dygnet, vilken utomhusklimat vi har, temperatur. Mm. Det finns en anledning till varför man runt Medelhavet eller ekvatorn vill ha ett kallare ljus för att det är mycket varmare i temperaturen. Mm. Medan vi nordbor, vi har en extremt bra belysningskultur. Mm. Så utmaningen att göra bra ljus här är mycket lägre än vad det är att skapa ett intressant ljus i till exempel runt Medelhavet. Kan du nämna något exempel om där du har upplevt kallt ljus? Alltså ja, det var ju så att vi var ju med familjen för ett tag sedan på Grekland och då besökte vi en klockbutik där det var väldigt kallt ljus och det var ovälkomnande. Och då blir man så här lite, ska man säga något till den här killen att liksom gör något åt det så att det blir bra? Och jag gjorde faktiskt det. Men jag frågade honom om han var intresserad att få lite tips. Han var superglad. Det gjorde hans dag. Så ibland är det också så att man måste på något sätt, om man gör det ödmjukt, så kan man faktiskt också hjälpa personer. Det är inte bara belysning det handlar om, utan är du jättebra på färgsättning och du ser en butik som ser hemsk ut, kanske man kan bara komma med lite tips. Mm. Oftast om man lägger fram det rätt. Så. Fantastiskt roligt, Kristian, att få prata med dig. Jag har lärt mig massor och jag hoppas att de andra som tittar och lyssnar på dig också kommer få både ny kunskap,
få lite inspiration och nya idéer kanske. Vi får hoppas det. Ja. Jag har försökt att dela med mig i alla fall av det mesta och framtiden är ljus. Ja. Mm. Tack så mycket. Tack.